Du, Milena, jag skulle vilja prata med din storebror. Bra. Kan du säga att jag vill träffa honom imorgon? Visst. Klockan 1, vid gallerian. Klart att jag gör. Edin kommer, jag lovar. Skulle inte du kunna komma och hälsa på mig någon gång, Milena? Jag är hemma nästan jämt, förutom när jag är i skolan förstås. Är du rädd för hundar? Eller allergisk? Nej, inget. Kom när ni vill. Hej då. Hej. Edin? Det är jag som är Hanna. Milena sa att du ville träffa mig. Ja, du vet inte varför, eller? Du kan sluta ringa mig på kvällarna och nätterna. Vad snackar du? Jag fattar. Du kan sluta ringa mig på nätterna och kvällarna. Jag vet att det är du. Jag fattar inte. Du vet mycket väl vad jag snackar. Jag spelar inte dum. Edin. Nilsa. Läget. Bra. Du verkar arg. Har du sagt fräcka saker nu igen, Edin? Vet du hur man beter sig, va? Nej, hon är inget för mig. Men jag kan inte bara själv. Jag är inte intresserad. Nej, tack. Min fin röv, det har hon. Eller är det din? Busen är törstig. Mm. Busen, kom hit. Så. Tack. Jag skällde på honom. Jag skällde på honom jättemycket. Jag hörde själv. Hon skällde jättemycket. Men det är inte hans fel. Han visste ju inte att Misa skulle komma. Du vet, Misa är så knäpp. Han tror att han är king. Jag har sagt till Teddy att han inte ska vara med Misa. Pappa säger det också. Du blev ledsen, va? Han visste ju inte. Det är en annan sak. Han har ringt till mig. Edin. På nätterna när jag har legat och sovit. Han har ringt och varit tyst. Edin? Till Nisse Normala, har du hållit på att ringa Hanna på nätterna? Hon säger att du har ringt och väckt henne. Hon har blivit jätterädd. Fattar du inte det? Du är helt dum i huvudet. Och sen kom du igår med Misa, då blev han ännu mer ledsen. Hon skäller på sin storebror. Förstår det. Han har inte gjort det. Ring till dig. Han svär vid Gud att han inte gjort det. Säg att han ska komma hit. Nu? Hon ska komma ensam. Säg det. Du är den. Hej. Hej. Är du ensam? Ja, det är lugnt. Du kan öppna. Kom in. Det minns jag också. Den känslan. Jag har skrivit här. Jag minns när jag lärde mig cykla. Jag minns när jag lärde mig simma. Jag släppte taget och vann friheten. Jag minns känslan. Det är den jag söker. Varje dag. Varje ögonblick. För det är väl du som skrivit det? Sätt den ner lite. För simma kan jag inte. Det är inte jag som har ringt. Jag lovar.
Det där med telefonnumret. Jag fick ditt telefonnummer av Milena. Du vet hur små tjejer är. Hon tycker att jag måste ha en flickvän. Det är inte jag som har ringt. Jag kan svara vid Gud, vid alla, vid min mamma, vid vad du vill. Svär vid Milena att du inte har ringt. Okej, okay, jag har ringt en gång. Bara en gång. Det var för att Milena tjatade. Men sen när du svarade så kände jag mig så fånig. Jag visste inte vad jag skulle säga. Den enda gången jag har ringt, det var dagen innan vi träffades. Men på nätet har jag aldrig ringt. Jag lovar. Och jag visste inte att Mirsad skulle komma. Jag vet att han sa en massa dumma saker. Han är inte sån egentligen. Han har bara så mycket. Jag vill att du berättar. Om Mirsad eller? Nej, om dig själv, om ditt liv, om vad som hände efter att du lärde dig cykla i Sarajevo. Berätta om Sarajevo. Vad är det med dig? Är det någon kurator eller? Jag har inte bestämt om jag ska tro dig. Va? Min pappa är muslim och mamma är serb. Och så var det för många. Nu har jag pratat i 3 timmar. Milena brukar alltid klaga på att jag är alltid så tyst och inte säger någonting. Du älskar din syster, va? Det är klart. Jag har 2 lilla syster. Sanja och Milena. Milena pratar hela tiden. Det gör Sanja också. Men det är klart att jag älskar. Ah, jag måste sticka nu, men tack för dig och ha det så bra. Du, jag kan lära dig simma. Fram, ut och ihop. Fram och så ut och ihop. Fram och sträcker upp armarna. Fram, ut. Vad är det som är så intressant? Vill ni vara med eller? Ja, så. Det är enkelt. Fram, ut och ihop. Ni kan sitta här bredvid mig. Ja. Nej, nu kan jag det här. Hörru grabben, så där tycker vi inte om. En gång till och du åker ut härifrån, är det uppfattat? Förlåt, det är mitt fel. Vi håller på med simskola här. På riktigt alltså. Han blev lite ivrig bara. Han trodde att han var klar. Det är sant. Jag kan inte simma. Har aldrig lärt mig det. Okej, okay, men börja med bentagen för det är lättast. Och så använd denna, okej? Okay? Tack! Ja. Hörru! Ja, just du. Ja, du. Är det någon jävla maskerad, eller? Men varför ser du ut som ett jävla spöke, då? I Sverige behöver man väl inte gömma sig, va? Vad vill du? Tror du inte jag hajar varför du har den här jävla trasan på huvudet, va? Låt mig vara! Låt mig vara! Du är så jävla ful. Lägg av, låt henne vara! Hata män som förtrycker kvinnor. Män och kvinnor lika mycket värda, oavsett våra föräldrar är födda. Hata sexister. Hallå. Hata rasister. Jo, sluta med det här, va? Varför gjorde ni ingenting då? Era fega jävlar. Ni bara stod där och klotte. Tänk mig att slå in ihjäl, va? Tänk mig att slå in ihjäl. Ni stod och väntade på någon annan. Ja. Främling. Hallå? Hallå, är det Hanna Andersen? Ja.
Hej, jag heter Andreas. Jag hittade ditt telefonnummer i skolkatalogen. Eller rätt sagt, jag hittade din bild i skolkatalogen och sen så letade jag reda på ditt telefonnummer. Ja, jag vill bara be om säga förlåt. Är det du som har ringt? Ja, för jag ville... Är du inte klok? Men jag ville bara... Fattar inte du vad du har gjort? Är det något fel på dig eller vad? Ja, förlåt, jag vill bara be om ursäkt. Men... Varför är du så arg?